Varmt välkomna till denna LinkedIn-sändning som kommer att handla om CSRD. Den är till för alla er som är intresserade av CSRD, men den är speciellt för dig som vill förstå hur CSRD påverkar ditt bolag i ett större perspektiv utöver regelverkens krav. CSRD är ett regelverk som kommer från EU, som är en del av EUs hållbara giv, där EU har utställt en rad olika regelverk som syftar till att ge EU de bästa förutsättningarna för att klara sin målsättning om att ha netto nollutsläpp 2050. CSRD syftar till att skapa en bred förflyttning inom hållbarhet genom att ställa olika krav på rapportering och aktiviteter som man transparent ska belysa. Vi bedömer att CSRD är ett ganska så omfattande regelverk och därmed kommer innebära en del arbete för bolagen. Och därför är det också viktigt att tänka sig hur man kommer ta sig an och arbeta med regelverket. Vi tycker att ett bra sätt är att bygga vidare på de interna strategier och processer och arbetssätt som man har inom bolaget, att integrera arbetet med CSRD i dem. Vi ska prata lite mer om det under sändningens gång. Men också att ta aktiva val kring vilka aktiviteter anser vi vara värdeskapande och därför vill ha en högre ambition på. Vilka andra aktiviteter vill vi i första läget kanske sikta på att klara regelverkens krav och sen göra ytterligare bedömningar om vi ska satsa mer på dem framöver. Det är väldigt många bolag som träffas av CSRD. Det är över 40 000 bolag inom EU som bedöms träffas av regelverket. I Sverige är det cirka 4 200 bolag som kommer träffas av CSRD. Detta innebär också att CSRD-regelverket kommer att bli väldigt tongivande för hur man arbetar med hållbarhet. Även om man är ett bolag som inte träffas så menar vi att CSRD kommer att ändra lite spelplanen för hur vi tar oss an hållbarhet. Och vi här idag ska diskutera lite CSRD med er och tillsammans till min hjälp så har jag två fantastiska kollegor med mig. Isabelle Hammarström som är vår rapporteringsspecialist inom hållbarhet och ESG-frågor här på PwC. Mm. Välkommen. Tackar. Och Johanna Milne som är vår expert på ESG-data och hur man kan arbeta mer strategiskt med ESG-datafrågor. Välkommen till dig också. Tack, tack. Ja, och då kör vi igång och frågan är om det inte egentligen är bäst att börja och gå igenom lite mer, Isabelle, vad CSRD innebär lite mer konkret för bolagen, vad är det regelverket faktiskt kräver? Ja, men det kan väl vara en bra start och för de som känner till befintlig lagstiftning så blir det ju en markant ökning av kraven. Och utan att gå in på några detaljer i vad som har varit innan så har man nästan lite kunnat gjort som man vill och man kommit undan ganska lätt faktiskt. Det är lätt att tolka minimikraven som väldigt låga. Det kommer inte att gå längre utan nu kommer man genom CSRD och obligatoriska standarder som man ska följa. Det kommer vara mycket mer konkret. Hur ska vi presentera saker? Vad ska det innehålla? Vem ansvarar för det här? Så att det är väldigt mycket grejer att göra och standarderna så som de ser ut nu, vi ska inte gå in på dem i detalj idag, men det är ungefär 80 informationskrav med 1000 datapunkter. Om man nu skulle rapportera på allt. Kan vara värt att nämna också att allt kommer inte att vara obligatoriskt att rapportera på. Många saker kommer vara det, men vissa saker kommer vara att man behöver göra då en väsentlighetsanalys. Och då styr väsentlighetsanalysen vad man ska rapportera på, alltså utfallet av den. Ja, men exakt. Så kommer vi tillbaka till det lite grann strax. Men om vi tittar på några exempel på liksom, vad är de stora viktiga grejerna att ha med sig. En viktig sak som kommer påverka sättet att rapportera och hur man tänker kring rapportering är ju att det ska in i förvaltningsberättelsen. Vilket är en stor skillnad mot vad många bolag gör ju idag när man hänvisar oftast ut från årsredovisningen eller åtminstone ut från förvaltningsberättelsen. Vad betyder det att det ska in i förvaltningsberättelsen mer konkret för bolagen? Nej, men i dagsläget så har det ju varit ganska lite information och nästan bara finansiellt som man har rapporterat på i ett ganska standardformat för att man behöver ha en förvaltningsberättelse i Sverige. Och då ska det in då nu hållbarhetsinformation där. Och eftersom det är så otroligt mycket information som ska in också så behöver man hitta ett sätt att planera kring hur vill vi ens kommunicera med vår förvaltningsberättelse. Dessutom ska hela hållbarhetsrapporten också taggas digitalt. Några bolag har ju behövt göra det redan sedan förra året för den finansiella rapporten. Men nu kommer man behöva göra det för hållbarhet oavsett om man gör det för det finansiella eller inte. Mm. Och det är väldigt mycket arbete som krävs för att bara få en sån sak på plats. Pratar man ansvarsfrågor så blir det väldigt tydligt att det här ska ligga på styrelsens bord.
man ska jobba i revisionsutskottet precis som man jobbar och behandlar de finansiella rapporteringarna. Så att i princip de processer man har på plats redan, applicera det på hållbarhet också. Mm. Också väldigt ovanligt att det är på det sättet. Vissa företag ligger mycket längre fram, men andra, där ligger hållbarhetsrapporten längre ner på agendan, om man säger. En annan stor puck är ju också att det här ska faktiskt granskas externt. Och av de här 4200 bolagen så är det väl någonstans strax över 100 som har det granskat i dagsläget. Med liksom en översiktlig granskning då, så det är inte krav på full revision än. Det kanske också kommer. Men det betyder ju också väldigt mycket i hur jobbar vi med data, hur jobbar vi våra processer och med kvalitet för att liksom säkra det internt. Och det är samma liksom rekommendation där, in i de befintliga processerna för internkontrollramverk, system och så vidare. Så bara de tre grejerna påverkar ju ganska mycket utifrån de liksom övergripande kraven. Men tittar man sen på innehållet, för då har vi inte ens kommit till vad ska det stå i det här då. Som sagt, det är 12 stycken standard just nu som är generella, oavsett vilken sektor det är. Det kommer dessutom komma sektorspecifika standard bland annat. Men en viktig nyhet är ju det här med väsentlighetsanalysen. Många bolag har gjort väsentlighetsanalys i jättemånga år för att komma fram till vad är det som är viktigt att rapportera på. Nu pratar man om den här dubbla materialitetsprincipen. Så att det är inte bara längre vilken påverkan har vi på samhället i stort genom vår verksamhet, utan vad har klimatförändringar och andra delar, vad har det för finansiell påverkan för oss? Så att det gäller egentligen att förstå vilka risker har vi, vilka möjligheter ser vi och vilken påverkan har vi i samhället på hela affärsmodellen utifrån hela värdekedjeperspektivet. Och så brett är det, är svårt och det är inte så vanligt heller att man får den approachen. När man sen då kommer fram till att det här är väsentligt, då ska vi först rapportera på vissa saker som är obligatoriska, klimat bland annat, höga krav på klimat. Men på de övriga delarna som är väsentliga så ska man ha mål, utfall, policies, handlingsplaner. Så det är ganska höga krav på vad som ska göras. Och det kommer ställa ganska höga krav, inte bara hur man jobbar med rapportering, men hur man arbetar liksom bakom kulisserna, om man säger. Det blir ju otroligt viktigt. Så att, ska man summera så är det ju ett transparenskrav. Transparens är otroligt viktigt, liksom nyckelord i det här. Och just att man vill få upp det till samma nivå som finansiell rapportering. Finansiell rapportering ligger många hundra år före i utvecklingen. Och nu ska vi upp dit på samma sätt och snabbt. Så att precis som man brukar tänka med, det här gör vi, så här behandlar vi finansiell rapportering och de processerna. Samma sak liksom på hållbarhet. Så att, ja, det är inte lätt, men det behöver hända. Ja, men spännande. Och om vi då funderar lite mer kring vad innebär det här för bolagsstrategi och affärsplaner framåt, så fångar ju också CSRD väldigt brett. Och det går ju in, precis som Isabel var inne på, om vi tittar på vilka områden man ska rapportera på. Vi ska också sen prata lite kring hur man rapporterar, det var du också inne på väldigt mycket. Så är det alla områden som hållbarhetsarbetet täcker som man ska in och arbeta med på olika sätt. Och då blir det också kanske lite naturligt att också diskutera sin strategi och sin hur hållbarhet kopplat till sin affär, eller har vi haft rätt hållbarhetsmålsättningar? Har vi tagit rätt position i vår marknad? Är det det som den position vi vill ha framåt? Eller ska vi justera lite? Eftersom man ändå måste titta på allting inom hållbarhetsarbetet, så blir det ju också viktigt att ta ett samlat grepp och följa upp lite mer kring vad det innebär för vår strategi. Ja, om vi ska fortsätta lite på det temat också, så eftersom det då fångar så brett och eftersom det var så många bolag som omfattades, som vi var inne på, så betyder det ju också att spelplanen för hållbarhet kommer att förändras. Det är väldigt många bolag som har arbetat väldigt strukturerat och väldigt ambitiöst med hållbarhet under en längre tid och har kunnat ta position inom hållbarhet på ett bra sätt. Också för att det har funnits möjligheter till att lite själva definiera varför är jag duktig på hållbarhet? Hur kan jag föra fram mitt arbete på ett bra sätt? Har det funnits lite frihet i att kunna göra? Nu när hela spelplanen förändras, då kan det också finnas bolag som genom att göra rätt aktiviteter snabbt kan komma fram och ta en ledande position. Men också kan det vara så att bolag som har en ledande position verkligen behöver förstå vad kräver mina intressenter av mig? Vad förväntar de av mitt arbete framåt?
Och hur kommer mina konkurrenter presentera sig, mina peers, för att säkra att man lägger sig rätt i regelverket för att hålla den position man önskar att antingen hålla fast en existerande position eller ta en ny position. Och det tycker jag är en så viktig poäng, att helt plötsligt kan man ju jämföra sig med sina konkurrenter och med sina peers på ett helt annat sätt. Det har man inte riktigt kunnat annars. Nej. För att datan man har genererat själv har nog inte varit samma som de andra. Så du kan inte titta på äpplen till äpplen. Men helt plötsligt nu kan ju investerare, dina konkurrenter säga att ja, de är bra på miljöfrågan. Eller de är inte bra. Mm. Och det har man inte kunnat göra förut. Och det tror jag kommer förändra spelplanen ganska markant. En mer standardisering i hur man rapporterar och tar fram datan. Och precis, ett krav på att alla måste ta fram i alla fall klimatdatan då, som vi var inne på. Mm. Ja, men jätteintressanta reflektioner. Och Isabel var också inne på och nämnde att det var över 1000 datapunkter i CSRD. Sen ska man ju inte rapportera på allt utan på det som finns väsentligt och det som är obligatoriskt. Men det kommer ju kräva mycket av företagen att ta fram den datan och informationen. Det kommer ställas krav på system och processer etc. All den här data som man då kommer få fram borde man väl kunna använda till mer än bara leva upp till regelkravet. Ja, verkligen. Och det är ju de bolagen som använder den här datan för att styra sitt bolag som kommer vara vinnare utav det här. Och det tror jag att man tittar på sina finansiella datan man har. Man tittar på sin lönsamhet, men då kan man ju också titta på utsläpp. Man kan också titta på hälso- och säkerhetskontroller. Man kan också titta på om de anställda är nöjda eller inte. Du kan lägga på så otroligt många kriterier för att sen ta de här viktiga besluten inom sin strategi av vart bolaget är på väg och vart man vill. Och det är ju jätteviktigt, för det är väl få som vill fylla i en rapport och glömma bort den. Så att den här datan är verkligen användbar. Skulle man till exempel kunna sammanlikna olika fabrikers prestanda inom hållbarhet och finansiell data? Och definitivt. Du kan ju titta på en fabrik och så kan du se hur mycket utsläpp de har. Då tänker man, jaha, vi har 10 fabriker. En sticker verkligen ut och släpper ut mycket, mycket mer. Då kanske man också drar in hur många människor anställer man. Vad är kostnaden för de anställda? Hur mycket kostar det att producera en unit av vad man nu producerar, hur mycket koldioxid släpper det ut? Och då kan man ju kanske tänka sig att det har ju varit väldigt vanligt att man flyttar produktion till billigare länder. Då kanske man inser att klimatmässigt är det fel. Är det lönsamt? Då kanske man kan identifiera att det faktiskt också inte är så lönsamt. Mm. Det ger ju en otroligt många fördelar att ha en mycket bredare bild för bolaget att ta sina beslut ifrån. Att faktiskt kunna ta beslut inför en väldigt bra datagrund helt enkelt, som är standardiserad och också verifierad, eftersom vi förstod att det kommer krav på att den ska granskas externt också. Ja. Ja, men verkligen, och just med granskning, det är såklart jättebra att en revisor kommer in och tittar på det. Men det ställer ju också krav att man internt faktiskt, som du sa Johanna, det är inte bara att man fyller i och glömmer bort det, utan vi måste faktiskt jobba med att vi får processer och vi skriver ner den där handboken hur vi faktiskt har gjort och så vidare. För där är ju många som har långt kvar att gå idag. Och det ser vi väl också på datan, att de här 1000 datapunkterna och de KPI:erna som de datapunkterna sen leder till, det är inte så självklart precis vad det ska vara. Så man måste sätta definitioner och nästan en metodologi för varje datapunkt som man kan göra om nästa år. Man kan förklara åren efter varför man tog de besluten då i den här rapporten och kanske uppdatera, men också ha den dialogen utåt med investerare, med sina anställda, med leverantörskedjan. Det är också ett väldigt bra sätt att använda den här datan när den finns för alla. Det kommer ju nog ta några år, men ändå. Att då kan man ju välja leverantörer som har mindre utsläpp. Och då får man ju själv det i sitt scope 3 som ger då en positiv inverkan på sitt eget bolag. Så det finns
Det finns väldigt många sätt att använda den här datan. Att kunna använda den till strategiska beslut. Och Isabel, om vi tittar lite på det, det är inte alla som träffas, eller hur? Vem är det som träffas? Vilka träffas av det här regelverket och när? Ja, men exakt. Så att när allt har implementerats klart så kan man i stort sett säga att alla stora bolag, alla stora koncerner och i princip alla noterade bolag, inte de minsta. Sen finns det massa specialare som är alla regelverk. Men sen är det just det här, när träffas de? Så att det är ju långt fler än vad som träffas av nuvarande lagstiftning som du var inne på inledningsvis. Men det startar ju egentligen då 2024 och då är det ju räkenskapsåret 2024. De flesta släpper rapporten då någonstans i början på 2025. Och då är det de stora bolagen som är då av allmänt intresse och också dessutom av mer än 500 anställda. De är liksom först ut. De har ju också kört på med taxonomin redan från för 2022 och 2021. Alltså de är liksom lite mer i startblocken redan och igång. De är först ut. Det är ändå ganska många bolag, men majoriteten av bolagen kommer sedan 2025. När det då är de stora bolagen och stora koncernerna som kommer att rapportera. Och här är det också många förstagångsrapporterare för att det är lite skillnad i hur de här kraven har varit. De stora noterade bolagen, de har rapporterat länge. Men de här som kommer in 2025 kan vara helt nybörjare, om man säger. Från 2026 och framåt, då är det mer utifrån de noterade bolagen. Och här skapar man bort då mikrobolagen, så kallat. Men fortfarande, då är det även mindre bolag. Men är man på en reglerad marknadsplats, så då ska man ha de här kraven på sig. Sen är det intressant, och vi ska inte gå in på de detaljerna idag, men det är även bolag utom EU som har satt det utanför EU som kommer att träffas. Så lite special om man är kreditinstitut och så vidare. Så det gäller att börja också få, liksom, när gäller det här för mig? Gäller det ens? Gäller det för mig först och moderbolaget sen? Så det är bara en liten härva där. Men återigen, komma tillbaka till att det är ju ett krav på transparens som vi var inne på. Och då gäller det ju för de här bolagen, oavsett hur långt man har kommit, att okej, vi måste vara transparenta med hur långt har vi kommit, var står vi? Och det kanske inte är så långt. Men med det sagt, från ett strategiskt perspektiv, det kanske inte är det man vill förmedla. Nej, och vara exakt transparent med. Så. Men kan man säga sammanfattningsvis då att det går ut på att kunna ställa sig själv, ja, men kanske tre frågor då. Har jag informationen som det krävs att jag ska rapportera på? För det är inte säkert, givet att det kommer att vara mycket nya krav på nya datapunkter och väsentlighetsanalysen ska utföras på ett nytt sätt med dubbelmaterialitet etc. Ja. Och då kanske den också får ett annat utfall. Så har jag datan, och ifall jag har den datan och den informationen jag ska rapportera på, är jag tillfreds med hur den ser ut? Passar den ihop med den strategi och den position jag ska ta inom hållbarhet? Annars måste jag kanske arbeta lite mer med att kunna få fram andra resultat och sätta till verks en del projektarbete med mitt hållbarhetsarbete för att kunna visa fram transparent bättre information. Och den tredje frågan är, okej, kan jag svara på att jag har datan? Kan jag svara på att vi är nöjda inom bolaget? Är det också det som mina intressenter förväntar sig av mig? Eftersom det är så många bolag som nu kommer att rapportera, så kommer det också finnas information från väldigt många aktörer, och då kan man jämföra den väldigt väl. Men nu har vi ju pratat en del om de affärsmässiga konsekvenserna och hur avses är det och hur man behöver integrera det i med sin affärsplan och sin strategi och vilken position man vill ta etc. En erfarenhet som vi har från PwC med att arbeta med bolags hållbarhetsrapportering under många års lopp är ju att för många bolag har det varit resurskrävande att rapportera på hållbarhet, just för att det kanske inte har varit så standardiserat. Man har inte haft system, processer på plats, eller man har inte heller kanske alltid haft den kontrollerad på samma sätt. Det är väldigt stor skillnad från att arbeta med finansiell rapportering. Nu när det blir sånt krav på mycket mer information, alltså väldigt många fler datapunkter som jag varit inne på, men också mycket mer krav till en standardisering av hur man ska rapportera på det här. Hur kan man då liksom som bolag använda, hur ska man tänka egentligen, Johanna? Hur ska man liksom ta sig igenom den här större arbetsbördan på ett bra sätt? Ja, det är ju en bra fråga. Jag tror man måste ju välja de data. Man måste identifiera naturligtvis det som är obligatoriskt för ens eget bolag. Men sen också titta då på
varje datapunkt egentligen, hur man identifierar den. Så att man efterfrågar samma information från alla sina olika verksamheter runt om i världen till exempel. För det är många datapunkter som ändå är ganska fluffiga tyvärr, som inte är jättetydliga med precis vad de ska innehålla. Så då måste man sätta den definitionen och strukturen för hur man efterfrågar den. Så när man aggregerar upp informationen så är den korrekt. Sen så tror jag ju också finansiell rapportering har funnits mycket längre. Använd er av den expertisen som finns inom bolaget, finns inom verktyg och dylikt. ESG-data finns ju inom olika delar av bolaget på ett helt annat sätt kanske. Du har HR som är involverad, du har olika fabriker som ska skicka in sin information. Det finns väldigt många potentiella hål där datan skulle kunna försvinna, så man måste tänka igenom den strukturen väldigt väl. Men om man spenderar tiden nu så tror vi att man får väldigt mycket av det. Både för att ta beslut inom affären, men också då för att göra rapporteringen enklare långsiktigt. Mm. Och kanske mer effektiv. Alltså man har ju ett väldigt kompetent team med väldigt liksom fart i sin rapportering, och får man liksom innehåll på hetsrapporteringen i vardagen och i den finansiella rapporteringen, eller de som sköter den finansiella rapporteringen i finansavdelningen, så får man ju väldigt stor draghjälp. Verkligen. Hur ser du på det med din expertis kring hållbarhetsrapportering? Tror du det skulle gagna många bolag att arbeta lite mer på det sättet? Ja, eller det att det kan vara jag. Tips för att kunna ta sig an det här effektivt? Mm. Ja, men det ser vi det hos vissa bolag som redan har liksom vävt ihop finance och hållbarhetsfunktioner mer. Inte minst drivet av taxonomin. Mm. Att man har sett att okay, här pratar vi IFRS och hållbarhet på samtidigt. Då kanske vi måste jobba lite tillsammans. Vilket ju även vi har sett att det är värdefullt när vi också jobbar tillsammans med finansiella experter och så vidare. Men jag tror att eftersom de bolag som faktiskt har en hållbarhetsavdelning, de lägger ju väldigt mycket tid på rapportering. Och då blir ju utvecklingen mer haltande, för att rapporteringar, det måste vi göra. Och så hinner man kan frigöra tid till att arbeta med sitt hållbarhetsarbete. Precis, och jag tänker lite så här att man ska göra det man är bra på. De som sitter inom en finance-enhet och en controlling-enhet är riktigt duktiga på det. Om vi då kan bredda så att det inte bara handlar om kronor och ören, utan faktiskt all den här typen av data. Så att vi får in det i systemen, att det gängar ihop med andra befintliga system man har. I den vanliga analysen som man gör för bolagets olika delar. Och då kan man ju faktiskt vara det som du var inne på, Johanna, att synka finansiell data och analysera det tillsammans med olika ESG-faktorer och så vidare. Det är man ju duktig på inom den avdelningen. Verifiera, använda sig av sin intern revisionsfunktion om man har en sådan. Att faktiskt följa upp och verifiera och kontrollera att det blir både bättre arbete och bättre rapportering. Mm. Men precis som du säger, då kan hållbarhetsavdelningen faktiskt frigöra tid att göra det som de planer som man har satt. Att man följer upp på dem och når sina mål. Mm. En viktig sak som vi ännu inte har pratat om är ju att ett skäl till att det här regelverket kommer, utöver att det ska hjälpa EU att nå sina netto noll utsläppsmålsättningar, är ju också för att EU har sjösatt många andra regelverk som träffar finansbranschen. Vilket gör att finansbranschen är i behov av den här datan för att kunna leva upp till sina regelverk. Vilket också innebär att det är också viktigt utifrån det perspektivet att tänka igenom sitt utfall. Mm. Eftersom att det kommer styra access till kapital. Det kommer bli dyrare för bolag att få kapital som kanske inte presterar, eller kanske till och med mycket svårare, som inte presterar lika bra som peers. Då det kommer finnas ett intresse från finansbranschens håll att inkludera bolag med bra hållbarhetsprestanda och bra finansiell prestanda i sina finansiella produkter. Så det är också en viktig parameter att ha med sig, att fundera kring, har man det här rätt utfallet som man vill ha? Helt plötsligt kan ju en stor finansiell aktör titta på en industri och välja de bästa bolagen i den. Och då inte bara på lönsamhet, men också på sina miljökriterier eller sociala kriterier till exempel. Mm. Och det gör ju att om man hamnar under en viss nivå, då kanske man inte kommer med index. Då blir man inte vald av de stora bankerna.
Och då tappar man ju väldigt mycket av den kanske då, jag vill inte säga enklare kapitalet man kan få tillgång till. Men det är ju ändå enklare att ha en passiv investerare kanske än en aktiv sådan som har väldigt mycket frågor. Så att det tror jag är väldigt viktigt. Har ni några medskick nu här till bolag som står och ska gå igång med sin, med sitt CSRD-arbete och fundera lite på hur de ska ta sig an det och hur man ska arbeta med det? Nej, men det är ju, vi har ju varit inne på det innan, att börja i tid, att förstå vilka är gapen faktiskt. För det är som jag kan konkludera i att det, många kommer ha otroligt mycket gap. Att förstå, vad innebär de? Så i princip, släpp din årsredovisning nu, 2022. Sen andas lite och sen börjar du ta reda på vad är de här gapen, så att du har tid på dig. För att man har ju gett den här implementationstiden också. Många bolag kanske tänker att jag träffas inte förrän 2026, jag kan ju sitta lugnt en stund. Men man har ju gett den tidsfristen för att det krävs, det kommer krävas. Det är jättesvåra grejer som ska hanteras. Och mycket upskilling också som ska göras. Så att det är både från alla som ska rapportera men hela vägen upp på styrelsenivå såklart. Så att det blir otroligt viktigt att vara ute i god tid. Men också om man får skicka med ytterligare en grej, att liksom, det här är inte en hållbarhetsrapporteringsfråga. Utan det är så mycket annat som det faktiskt lutar sig mot. Då måste man jobba integrerat och det är ju, ja, men nästan ser det som många olika projektströmmar som kommer att behöva hända inom väldigt närtid för att kunna ens leverera på det här. Ja, men medskick. Vad säger du, Johanna? Vad är dina medskick? Nej, jag håller helt med Isabelle. Det viktigaste är ju att det här är inget, som du säger, det här är inget som ett hållbarhetsteam ska göra isolerat, utan det är viktigt att det är en del av bolagets liksom, vardag från och med nu. Och sen så måste jag ju pressa på att man måste identifiera den datan man tar in. För annars har man dålig data och dålig data blir dålig rapportering. Och dålig rapportering blir en dålig storytelling för bolaget. Och det vill ingen. Så att kontroller nu gör att det blir enklare sen. Bra, och ett medskick från mitt håll är att det är viktigt att ha med väldigt många, alla de människorna i bolaget och de rollerna som berörs av CSRD-regleringen. Så det är hållbarhet, men det är också personer som har ett ansvar för affären, för strategin, investor relations till exempel. Också finansiell rapportering för att kunna dra hjälp av den kompetensen, HR, miljö, klimat, experter etc. Det är många personer som kommer ha en stake och kommer vara involverade i att antingen leverera information eller ta beslut kring vad är det för arbete vi ska göra för att falla ut väl. Så ett integrerat team för att ta sig an CSRD. Och det var egentligen kanske det som får avsluta den här sändningen. Och till er som har lyssnat så hoppas vi att ni har fått lite mer kött på benen kring vad CSRD innebär för era bolag i ett bredare perspektiv än bara de explicita regelverkskraven, som är viktigt att ha med sig nu när ni ska gå igång med ett CSRD-arbete. Så tack för att ni har lyssnat, och har det dykt upp frågor under den här sändningen så kommer ni se en bild med kontaktuppgifter som ni kan kontakta oss i PwC på för att ställa era frågor och diskutera CSRD ytterligare. Så tack Isabelle och tack Johanna. Tack Angelica. Och tack lyssnarna. Tack.